Tjena, tjena. Jag tänkte bara med denna roliga app som jag hittade önska alla en trevlig helg. Alla som ska till Sollentuna imorgon på Cavalier Special, lycka till. Kör hårt. Gå nu in och testa den appen. Det finns många roliga masker att välja. Ha en underbar fredag och helg. Tjing.